Hejsan, Gretchen här. Jag vill bara slå ett slag för Göteborgs gayliv. Ja, där de gayar sig. Vi bara har varit stängt i 10 veckor. Dagar, timmar. Ja, någonting i 10. Små dvärgar. Och de kommer öppna idag igen. 16.32. De har sagt 16.30, men jag brukar veta att det tar lite längre tid än vad man kanske tror från början. Sen ikväll är det queer. Och jag tänkte vara där. Och jag tänker... vara där. Kanske lukta på vinet eller något sånt. Bara för att få den känslan av fredagsmys på riktigt. Ja, det är väl det. Och med det så tackar jag för mig. Ciao från Gretchen.